Det finns de som har kommit fram till att de inte längre tror på Jesus. Och så finns det de som har kommit fram till att de inte längre vill följa honom. Och så finns det en grupp till. De som tror att de inte längre tror. Eftersom de inte tror som de en gång trodde. Det är för er som vi har gjort växtverk. Det är länge sedan nu, men jag tror vi har sett det förut. Hur tystaren bryts igen. Den är prövad och tör, men den här längtan ska föra oss hem. När tystnaden bryts igen.